Jag tycker att svenska folket har gjort en bra röstning. Jag tycker att de har skickat fram bra vinnare. Det är ingen gång som jag suttit och tänkt, vad gör de? Utan 10 poäng till er. Jag tycker på något sätt att wildcard ska vara väldigt liksom otippade. Det finns ju folk som har varit med här som har varit väldigt bra tidigare som inte har gjort det bra ifrån sig den här veckan, som kanske förtjänar en andra chans. Jag tror vi resonerar så att vissa känner vi självklara, för de har gjort bra ifrån sig, de borde gå vidare. Och sen kanske det är lite så att man känner att nej, men vi vet att den här personen kan bättre, och man skulle vilja ge den en chans till som kanske inte alls var så bra. Ah, ja, det behöver inte vara de som har hyllats mest men ändå inte gått vidare nu. Alltså. Det vet man inte. You'll be my only, no need to worry.